för ett liv i lys. Han frälsar dig. Mirakel och under, säg vad du vill ha. Du har tagit på lama till att gå, blinda till att se. Pastor Ekman, en plånbok, en profet. Hej Gud, får jag vara med? Hej du, vad kostar det om jag ger dig 1000 spänn? Är det vägen upp i himmelen? Hej Gud, jag gör entré på 10%. Får jag vara med? Uffe, Uffe, dufta mig i livets powerplay. Slå sina barn, jag gör entré på 10%. Får jag vara med? Uffe, Uffe, dukta mig i livets powerplay. Hej du, hej du, är det vägen upp till himmelen? Hej du, 10% piska, piska, lägg av din jävla brillor.